De heroiska dykarna som räddade tolv pojkar och deras tränare från en översvämmad grotta i Thailand berättar nu sin historia. Många av dykarna, som till exempel amerikanske Charles Hodge trodde inte att de skulle lyckas rädda alla pojkarna. När jag out frågan what do you sannolikheten the för framgång sa jag till guvernören att jag trodde att det var 60–70 chans. Kanske 3, 4, kanske 5 skulle dö även den brittiska dykaren Jason Mällison befärde att det skulle bli svårt att få ut poikarna levande. I was confident of getting the kid out. I wasn't 100% confident of getting him out alive. Because if we bashed him against a rock too hard and it dislodged that max, uh, mask and flooded his mask, he, he was a goner. I've never done anything as risky as that and I don't think I ever will again. But it was the only option we had and we took it. Pojkarna och deras tränare var fast i grottan i 17 dagar innan de slutligen kunde räddas.